Hej och välkomna till Heddes billjudskola. Idag ska vi prata om bilens peak. Bilens peak är förenklat där det är lättast att spela högt i din bil. För att ta reda på den så behöver vi till att börja med en sån här. Yes, då ska vi ta reda på bilarnas peak. Och det vi behövde var en tumstock, papper, penna. Då kör vi. Då har vi varit ute och mätt lite. Pandan 250 cm lång kupé. Mikran 285 cm lång kupé. Men det var ju peaken vi ville åt. Till att börja med så måste vi förstå lite enkel ljudlära som ljudets hastighet i luft. I 20 grader Celsius så färdas ljudet 343 meter per sekund. Och det ger ju då en våglängd på en given frekvens då, som ett exempel här. 343 meter per sekund delat på 20 Hz blir en våglängd på 17,15 meter. Alternativt halvvåg 8,6 meter. Kvartsvåg 4,3 meter. Omvänt här då. 343 meter per sekund delat på 17,15 meter blir 20 Hz. Vi kom ju fram till här då att pandan var ju då 2,5 meter eller 250 cm lång. Mikran 285 cm eller 2,85 meter lång. Så om vi tar då ljudets hastighet 343 meter per sekund genom 2,5 meter får vi 137 Hz. Det är bilens peak. Eller om man tar halvvåg 68,5. Kvartsvåg 34 Hz. Tar vi mikran som är då 2,85 meter lång så får vi 120 Hz. Eller halvvåg 60 Hz. Eller kvartsvåg 30 Hz. Om man tävlar i billjud till exempel, då får man inte använda mer än 80 Hz. Så då blir det så här. Pandan kommer vi sätta då 69 Hz på. Vi får avrunda det till det. Och mikran 60 Hz. Vid de här frekvenserna kommer det vara mest effektivt att spela. Eftersom det går åt mer energi att spela vid 30 Hz eller 34 Hz. Och 137 och 120 Hz är inte tillåtet i DB Drag Racing. Så att det vi ska göra nu är att mäta i bilarna. Då har vi rådat lite grejer. Jag kommer för det här testet använda mig av 2 fabrikslådor, en i taget naturligtvis. Jag kommer mäta decibel med hjälp av den här mätsensorn från SPL Lab. Siffrorna som vi får via den här kommer vara absolut jämförbara med vad det hade blivit på en riktig tävling med det officiella instrumentet Termlab Magnum. Jag kommer mäta 60 Hz, jag kommer mäta 69 Hz i båda bilarna naturligtvis. Det ska också sägas att 60 Hz är ju den max tillåtna frekvensen i standardbilsklassen om man ska tävla DB Drag Racing som heter Street. Det ska bli väldigt intressant i alla fall att se hur de kommer prestera vid respektive frekvens med de olika lådorna och med hur mycket effekt. Nu kör vi! Mätningar klara. Finns nedskrivet här. Ska gå in och sammanställa allting, så ses vi snart. Vi har ett resultat. Som vi kom fram till tidigare så var ju pandans mest effektiva arbetsområde 69 Hz. Mikrans 60 Hz. Som vi ser på resultaten här. 69 Hz var det som spelade högst i pandan. 60 Hz var det som spelade högst i mikran. Ni ser ju själva att det skiljer en del på effekterna beroende på vilken frekvens vi spelar. Men effektskillnaderna följs åt. Men resultaten talar i sitt tydliga språk. Så vad vill jag då komma fram till i det här testet? Jo,
Jag vill ju enkelt förklara hur ni tar reda på er bils egen peak och hur den faktiskt påverkar slutresultatet.